Nitardi ad Astra heter det här vinet. Och den här ursprungliga egendomen Nitardi kommer också, eller ligger också i mitt i Chianti Classico. Men och på 1500-talet så ägdes det här utav en konstnär. Han var väldigt intresserad av arkitektur och det var poesi och det var konst på alla sätt och vis. Men han gjorde också vin. Och det här vinet sålde han faktiskt till påven i det han kallade för den sanna gåvan. Idag så har man ungefär 45 hektar vinodling och lite oliver dessutom. Och för några år sedan så köpte man även mark då i Maremma. Så nu är vi tillbaka i Maremma-området. Och där producerar man bland annat vinet Nectar Dei och Nectar Deis lilla syster ad Astra. Konstintresset är fortfarande jättestort hos de här ägarna och en av killarna äger också två stycken gallerier. Dessutom så har man en erkänd konstnär som från 1981 får göra etiketten på ett av vinerna som heter Casa Nuova di Nitardi. Och dessutom i Chianti så har man faktiskt en jättestor skulpturpark utanför själva vineriet. Även om vi är i Maremma nu, men har du varit på i skulpturparken? Har du kikat ja, på skulpturerna? Jag har varit på Nitardi. Vi bor nästan grannar. Vi bor bara vad är vi? 20 minuter från och Leon som driver gården nu. Vi är nästan jämngamla så att ni hänger lite. Ja, men vi hänger. Han är en supertrevlig kille, verkligen jättetrevlig, men det är ju pappa Peter Femfert som har haft de här framgångsrika konstgallerierna och så vidare. Så att det är ju fantastiskt när man kommer dit. Man kör upp på en sån här jätteskraltig sån här grusväg och liksom man tänker så här, nej, bilen kommer gå sönder. Och cypresser säkert. Ja, och cypresser. Och, alltså, det är otroligt vackert. Så kommer man fram och ser det här stenhuset där Michelangelo bodde. Just det, konstnären. Ja, som har målat stilstackar kapellet i påvepalatsen och det är liksom, ja, är stort. Och sen så har man ju stött ut alla de här statyerna och det finns ett jättestort så här, schackbräde i mänsklig storlek som man kan spela, dricka vin och titta ut över. Fantastiskt vackert. Här är det mer Sangiovese, eller här är det Sangiovese ska jag säga, 50%. Mm. Det känns. Och så Cabernet och Cabernet Franc. Mm. Här har ju lite bett också va? Det är lite bett och så känner man den här syrligheten som liksom ligger som en ram kring vinet och som verkligen förlänger det. Här ska man typ säga så här spaghetti med ragout eller en så här lasagne. Min svärmors lasagne skulle vara perfekt det här. Ja, min sambos skulle kunna funka också tror jag. Mm. Han är sjukt duktig på att göra lasagne. Vi får ha en tävling någon gång. Vi får en lasagne-tävling. Ja. Mm. Lars från Söder och vad var det? Maria Pia från Toscana. Ja, det blir en hård match. Nej men jag håller med, kanske lite mer åt det hållet här alltså, i vinet. Ja, lite ragout, kött ragout med spaghetti och parmesanost. Åh, gud!